Välkomna till dagens reversseminarium med fokus på konjunkturläget och framtidsutsikterna. Det är ju en fråga som är svår att undgå vare sig i samhällsdebatt eller nästan i sitt vardagsliv för den delen också. Det är väldigt många parallella komplexa processer som kan vara lite svåra, tror jag, för många att förstå sig på i vissa delar. Så att idag har vi ju då en superpanel som medverkar, samma som förra året faktiskt, som kanske kan bringa lite klarhet i vad det är som sker just för tillfället. Så att vi har då tre talare för dagen. Lena Sellgren, chefsekonom vid Business Sweden, som inleder, som sen följs av Ylva Hedén Westerdahl som är prognoschef på Konjunkturinstitutet. Och slutligen har vi Olof Johansson Stenmar som är professor i nationalekonomi i Handelshögskolan vid Göteborgs universitet, som kommer att kommentera då de två inledande talarnas presentationer. Jag ska också passa på att säga på en gång eller tala om att alla frågor då från publiken får ni gärna skriva i chatten, så ska jag försöka samla upp det, så vi avslutar med en liten diskussion där. Jag försöker införliva lite publikfrågor i diskussionen. Så att vi ser fram emot tre intressanta presentationer. Så jag hälsar Lena välkommen då. Då säger jag tack så mycket och god morgon alla. Och visst är det så att, precis som Joakim inledde här, det är ju ett lite besvärligt läge vi har hamnat i. Och uppenbart att riskpremien för globalt verksamma företag har ökat påtagligt. Och jag tänker att jag kommer börja med här att ta oss ut i världen och se hur ser det faktiskt ut. Vad är det som händer på världsmarknaden och hur påverkar detta svensk ekonomi och svenska företag? Och tittar man här och tänker bara den här vågen, så undrar man, surfar man på den här vågen och tar sig igenom det vi är i, eller kommer det vara väldigt, väldigt svårt navigerat framåt? Och vi kommer ju, om vi tänker hela 2000-talet, så har vi ju haft ganska många kriser redan. Vi började med dotcom-krisen vid millennieskiftet, sen har vi 2008-2009 finanskrisen, efterföljande sen skuldkrisen i södra delarna av Europa särskilt. Och sen har vi pandemin, kriget i Ukraina som pågår för fullt och kommer säkert vara med oss under en längre tid framåt. Och nu står vi ju i ett läge där vi har skenande priser, även om en del har fallit tillbaka, men vi har en hög inflation och den lär fortsätta upp, börjar komma ner i USA, och vi får hoppas att den trenden är här för att stanna så att det kan bli lite lugnare för centralbankerna, inte minst Federal Reserve är ju väldigt aggressiva, måste höja räntorna snabbt just nu. Och det här och energikrisen i Europa som är ganska svårbedömd, beroendet av gas i stora delar av Europa och tillförseln in till Europa. Vi kanske klarar det i vinter, men hur ser det ut nästa vinter? Så här är ju väldigt, väldigt många osäkerhetsfaktorer. Men trots det så ser vi ju faktiskt att våra företag blickar framåt och tittar både digitalisering, gröna omställningar, affärsmöjligheterna finns ju där. Men som sagt, ett lite mer svårnavigerad omvärld och omvärldsmarknad. Sen ska man väl komma ihåg det om man tittar under de senaste decennierna här, där vi ändå har sett mycket av kriser, så blir ju företag allt mer eftertänksamma, ha omvärldsspaning, omvärldsanalys, kanske sätta upp scenarier på ett helt annat sätt idag och en beredskap. Sen är ju ingen kris lik en annan, och vi får väl hoppas då att detta är en tillfällig avmattning. Så vi ger oss in här på mina bilder, och vad jag vill visa med den här bilden är att vi har en tydlig avmattning 2023. Den här prognosen presenterade vi Business Sweden i slutet av september, så det är klart att man hela tiden måste följa och uppdatera, det har vi inte gjort. Men jag bedömer ändå att den här står sig hyfsat väl. Och om ni tittar på linjen här och är 2022, 23, 24, så ser vi ju att vi har en tillväxt i år på någonstans
globalt då, knappt 3%, ner under 2% 2023, för att 2024 var runt 3% eller drygt, alltså en det historiska genomsnittet för globala tillväxten. Men det som kanske är ännu mer intressant att beakta är om ni tittar på var, om staplarna, alltså bidraget till global BNP. Vad är det vi har den här tydliga avmattningen? Ja, det är ju faktiskt i de utvecklade ekonomierna. Det är i Nordamerika, det är i Europa. Och där väntar vi oss en svag tillväxt, avmattning och sannolikt en mild recession. Strax under noll tillväxt nästa år. Av olika skäl. Det är klart vi har gemensamt med den höga inflationen, räntor som behöver upp då. Och även insatsvaror, och att vi fortfarande inte har balans ute på marknaden när det gäller utbud och efterfrågan. Halvledare är ju ett typiskt exempel. Det kvarstår utmaningar, men de har mildrats ordentligt. Men det är skillnad. Europa har en energikris som i huvudsak driver upp, eller stor del som driver upp priserna. Energipriserna. Man har inte en lönetillväxt på samma sätt eller löneökningstakt som man har fått upp i USA, där det snarare handlar om överhettning av ekonomin. Så Federal Reserve måste gå fram väldigt, väldigt snabbt. Så här hoppas vi ju, eller hoppas vår prognosbedömning är ju att inflationen kommer att falla tillbaka under nästa år. Hur snabbt är väldigt svårt att avgöra, men det kommer att vara en svagare efterfrågan, det håller tillbaka. Vi ser redan nu att priser börjar falla tillbaka. Det är stora lager i vissa branscher som också måste tas ner. Och med en svagare efterfrågan så kommer detta med största sannolikhet göra att vi får en nedgång i inflationen. För att då kunna ta det lite lugnare för centralbankerna under kanske andra halvåret 2023 i alla fall. Och tittar vi då inflationen, tänker inte gå in i detalj, men jag tycker det är väldigt intressant att ha den här bilden framför sig, att var är det vi har den här höga inflationen på tvåsiffriga tal? Ja, det är ju stora delar i utvecklade ekonomier i västvärlden. USA, som ni ser här, den svarta linjen, den är lite mer markant här. Då har ju faktiskt inflationen, ser det ju ut som här, vänt nedåt. Ni ser att det finns en liten krok nedåt, och fortsätter detta innebär det ju att Federal Reserve, centralbanken i USA, kommer kunna ta det lite lugnare. Kanske inte heller behöver gå upp lika högt som man nu har indikerat vissa av Fed-ledamöterna. Sen har vi ju med även här, tog jag in så att ni ser både Sverige, Storbritannien, USA, euroområdet som ligger där uppe på höga tal. Det kommer gå upp. Vi kommer ha under vinterperioden här högre inflation, och inte minst i följd av energipriser som kommer att gå upp även om de har fallit tillbaka, för vi har haft milt väder och många hoppas på en mild och blåsig vinter, för då blir det bättre förutsättningar för energimarknaden och energipriserna kan hållas lite mer dämpade. Men sen om ni tittar på andra delar, till exempel Asien, här har jag tagit med Kina, den ljusblå, och den lite grönaktiga är då Japan. Och där har vi ju helt annat inflationsläge, så det ska man ju komma ihåg. Och att tillväxten i övriga delar, bortsett då från Nordamerika och Västeuropa där vi väntar oss svag recession, där hålls faktiskt tillväxten uppe hyggligt. Kina har en svag tillväxt i år, kanske bara runt en 3%, men väntas lätta på restriktioner och alltså covid-restriktionerna nästa år, komma tillbaka och bidra till tillväxten. Så vi har ett helt annat läge i andra delar av världen, även Sydamerika, Mellanöstern och Afrika, än vad vi har i just Nordamerika och Europa, där vi har mild recession att vänta. Det är viktigt att ha med sig, för att vi pratar mycket om att det är dämpat och det går ner. Men det är inte riktigt så i hela världen, även om allt hänger ihop och våra globala värdekedjor såklart det kommer få spridningseffekter. Men det är särskilt då i väst som vi ser nedgången. Och räntorna vet vi redan nu att de är ju uppe på betydligt högre nivåer. Här har vi USA, Federal Reserve, i intervallet 3,75-4. Och sen kommer Storbritannien, Bank of England. Sen har vi Norges bank på 2,5. ECB uppe på 2. Riksbanken i Sverige 1,75. Lär väl höja med, spännande att se vad Ylva säger här sen. Men säkert skulle jag tro att det blir en 75 punkter till nu i november här, och det beror ju på, det kommer en inflationssiffra imorgon. Den kommer vara jätteviktig för svensk del och för Riksbanken.
men kanske 75 punkter till och sen en 50 punkter i Q1 februari nästa år. Något sådant, men det återstår ju att se vad de kommer signalera där. Men man ska räkna med att det kommer vara högre räntor, men sannolikt inte vad vi hade, samma nivå som innan finanskrisen, upp mot en 5%, utan kanske ligger här snarare då 3-4%. Så kommer det se ut. Man får vara inställd helt enkelt på att vi går mot en mer normalisering. Vi kommer ha ett läge med högre priser och ett högre ränteläge, och det gäller ju då globalt. Men inflationen kommer att dämpas och falla tillbaka. Hur påverkas då svenska företag av detta? Joakim inledde ju också med att det är dystert för alla. Och KI, jag tog inte med den, Ylva har säkert med det. Men våra svenska hushåll har ju aldrig varit dystrare när man tittar på konsumentförtroendet. Och intressant tycker jag är att det särskilt är höginkomsttagarna som är, alla är deppiga, men de är speciellt deppiga. Så det kan man ju fundera lite på vad det kan innebära. Men vi har också en tydlig inbromsning i näringslivet. Här är ju 50-strecket skiljelinjen mellan optimism och pessimism. Där ser vi ju att tillverkningsindustrin, som höll upp under ganska lång tid, den har ju kommit ner under 50 nu. Så att det ser ju lite mer dystert ut. Detaljhandeln ligger ännu längre ner. Medan tjänstesektorn, som återhämtade sig lite senare från pandemin eller inte riktigt i samma takt då, ligger fortsatt kvar och signalerar optimism. Sen är det ju olika delar om man delar upp i tjänstesektorn naturligtvis. Och sen har vi detaljhandel som jag nämnde, som kommer ha det väldigt tufft framöver eftersom efterfrågan faller bort i så stor utsträckning när vi har de höga priserna och inkluderat energi, livsmedelspriser, högre räntor. Det kommer ju plocka bort väldigt mycket av tillväxten och efterfrågan och konsumtionen nästa år. Det kommer Ylva komma in på ännu mer. Så jag går vidare här och tittar på våra exportföretag. Vad säger de? Business Sweden gör ju varje kvartal ett exportchefsindex. Och det publicerade vi förra veckan, 10 november. Och där ser ni ju att det ligger kvar över 50, 52,8. Så att det har ju inte fallit ner och indikerar pessimistisk eller lite mer dyster syn. Inte om vi tittar på vårt totalindex, och tittar ni också i ett historiskt perspektiv, vi började göra den här 2007, så ser man ju att det ligger ju ganska bekvämt där upp på 50-strecket, och runt 50 ska vi ju ligga på när vi har en balanserad konjunktur, så 50 är inte dåligt på något sätt, utan det är mer ett normalt läge där vi har en mer balanserad ekonomi. Men när det trillar ner under 50, som vi ser om vi tittar nu när vi blickar framåt, tittar på den gula linjen, så ser vi att företagen har en lite mer dyster syn, en större andel förväntar sig en mer dyster utveckling på exportmarknaden framåt. Och det är klart att vi har 75% av svenska exporten till Europa och ungefär 10% till Nordamerika, 8% till USA. Och är det mild recession, negativ tillväxt, svagt negativ skulle jag säga, 2023, och här blickar man bara ett kvartal framåt, och börjar vi se en svagare efterfrågan, så är ju det inte märkligt att man kanske då får en mer dyster syn. Men i nuläget är exportcheferna fortsatt väldigt positiva och har en optimistisk syn. Jag tror det indikerar också mycket i affärsmöjligheter och ändå positiva bilden som man har där när det gäller investeringar, digitalisering, grön omställning, även om det naturligtvis kommer dämpas när vi har det här osäkra läget. Så 2023 blir svagare. Men företagen är då i nuläget nöjda med exportorderstockarna, de är nöjda med exportförsäljningen, de är nöjda med lönsamheten i exportförsäljningen. Alla de här på 3 månaders sikt dippar ner under 50. Och det kan ni gärna fördjupa er i vår rapport. Där finns fler diagram om man är intresserad av det här. Så sammantaget, tänk inte vi ska titta på den här tabellen, men om ni tittar här på 2023 så ser man ju tydligt här vår bedömning av världsekonomin. Knappt 2% är under historiska snittet på strax över 3, så svagare, och det är ju särskilt då i Europa, Nordamerika som hamnar snäppet under nollan eller runt noll. Så svag tillväxt, medan övriga regioner ligger på knappt 4% om vi tar Asien, Mellanöstern och Afrika, och sen lite svagare i Sydamerika. Sen skiljer det sig åt mycket mellan olika länder. Så får vi rätt i detta, har vi en lite dämpning under nästa år. Men sen har vi ett nytt läge med kontroll över inflationen. Centralbanken
förhoppningsvis har klarat av att se till att inflationsförväntningarna inte far iväg från långsiktiga inflationsförväntningarna och målet, utan att det kommer ner till runt 2%. Men man måste ju lägga till den här att det kan ju komma nya chockvågor. Det kan hända saker, inte minst geopolitiskt eller kanske när det gäller energiförsörjningen, energimarknaden, där vi har en stor utmaning. Vi ska ställa om, vi ska elektrifiera, vi ska ha en fossilfri global ekonomi framåt. Och detta är ju nyckeln för hela gröna omställningen, att man har tillgång till stabil, grön och helst billig el. Men stabila förutsättningar är ju otroligt viktigt för våra företag. Så det var det globala. Nu har jag kvar tre bilder som jag tänkte hinna med här på den tiden jag har kvar. Och då har jag valt att lägga den tiden på att titta lite ut globala trenderna. Jag har ju varit inne på ändå att det finns i affärsmöjligheter. Ni som sitter med här representerar både företag, näringsliv, brett, kommuner, staden och så vidare. Främja system och annat, så tror jag att vi är rätt överens om att digitalisering, grön omställning, sen kan man definiera och inkludera lite olika saker i detta, men hållbarhet, det är viktiga frågor, det är globala trender och det är där vi ser mycket av affärsmöjligheterna. Men vi ser ju också att företagen då har under en tid här, blev ännu tydligare vid pandemin och kriget i Ukraina, att man ser över sina leverantörs nätverk och sin sårbarhet i sina leverantörskedjor globalt. Det här är ingen ny trend. Vi har sett en ökad regionalisering under en tid, men vi har då valt på Business Sweden att här under hösten göra en intervjuundersökning med drygt 300 svenska industriföretag som har tillverkning i Sverige. Företagen kan naturligtvis vara utlandsägda, Volvo Cars, ABB, AstraZeneca etc. Men de ska ha tillverkning i Sverige. Och så har vi ställt frågor kring hur de senaste 3 åren och 3 år fram i tiden förändrar eller har förändrat sina inköp i utlandet. Så det tänkte jag ge er en liten bild av. Och för att börja med det här, så regionaliseringen. Multinationella företag har idag en närvaro i de tre produktionsregionerna som jag vill illustrera här. Nordamerika, Europa, Asien. Tittar ni på grafen så är det mest intressanta där att titta på den svarta linjen som är Asien. Det här är handeln inom respektive region där vi ser att, ursäkta, för Asiens del, så från 1990 till idag så har handeln med industrivaror inom Asien ökat från 25 till ungefär 50% idag. Och i Europa, Nordamerika har vi 64 respektive 59%, så en större andel. Och det betyder ju att spelplanen mer har utjämnats helt enkelt. Det finns idag tillgång till underleverantörer av hög kvalitet. Man behöver inte skeppa runt på samma sätt i världen. Sen finns det vissa kanske unika varor, produkter som insatsvaror som med fördel tillverkas på någon plats i världen. De kanske är lätta och inte har någon vikt direkt och kan transporteras på effektivt sätt. Så globaliseringen finns ju där underliggande, men vi ser ju att det blir mer och mer av regionala, inte bara leverantörsnätverk utan handeln generellt sett. Och den drivs ju av då affärer men även politik som trycker på det här ytterligare, men mycket drivs av närhet till kund, marknad, nya affärsmodeller, partnerskap, man ska gå från linjär till cirkulär modell. Transporter måste i större utsträckning internalisera de effekter det har på klimatmiljö, vilket innebär att transportkostnader kommer att vara högre framåt. Så det här ser vi väl mer som en naturlig utveckling av globaliseringen som när det gäller varuhandeln går in i mer regionalt inslag. Tjänstehandeln är väl bara i början av globaliseringen, men där krävs ju för att det ska kunna ta fart ordentligt att man har gemensamma standarder, vilket är en utmaning i det geopolitiska läge vi befinner oss i. Och då ska vi ta snabbt här och titta på, nu tog jag bilden direkt här, men hur har svenska företag då förändrat sina, för att ni inte ska titta för mycket på den, jag håller kvar mig här, så är det, hur har de då förändrat? Ja, de har ökat inköpen i utlandet. Ungefär 40% av företagen säger att vi har de senaste 3 åren ökat inköpen i utlandet. Vi differentierar mer.
Och även när de tittar framåt är det nästan lika stor andel. De kanske inte ökar riktigt samma takt, men ungefär en 40%. Och företagen har ju inköp, de svenska företagen, för den tillverkning som sker i Sverige, så har man inköpen särskilt då i Europa. Västeuropa, Central- och Östeuropa, den vanligaste kombinationen om man har inköp från tre regioner är Västeuropa, Central- och Östeuropa tillsammans med Kina. Och 80% har underleverantörer i Västeuropa, ungefär 70% lite drygt har i Central- och Östeuropa, 50% har i Kina, 25% har i USA. Och vad jag skulle visa här på nästa bild är att när vi tittar då ut i världen, så tittar vi specifikt nu på de här 50% som har underleverantörer och inköp i Kina idag. Och så har vi ställt frågan, hur har ni förändrat inköpen? Och tittar vi 3 år tillbaka i tiden, så är det 20% som har minskat sina inköp i Kina. Och så har vi kunnat följa företagen och se, skalar ni upp någon annanstans? Och om svaret är ja, så säger man Central- och Östeuropa följt av då Västeuropa. Och det vi har på bilden här är när vi blickar framåt 3 år. Då säger 40% att de avser att minska sina inköp av insatsvaror. Det betyder inte att man lämnar Kina, men inköpen av insatsvaror till tillverkningen i Sverige. 40% planerar då att minska inköpen. 51% av de som skalar upp säger att det blir Central- och Östeuropa, som ni ser i bilden här. Kanske lite konstigt var bubblorna exakt ligger. 41% Västeuropa. Man kunde ju tänka sig att det var utmaningar med Kina och att det hamnade i andra delar av Asien, men så är det inte. Däremot tror vi att logiken är densamma om man är borta i de olika regionerna, marknaderna, vilket vi på Business Sweden kommer titta på nästa år och se dotterbolagen ute på plats, exempelvis Kina. Hur förändrar man sina leverantörsnätverk där? Men nu har vi tittat på Sverige och Europa. Så sammanfattningen här är ju att vi tycker att vi har belägg för att vi ser en förstärkt trend mot regionalisering av leverantörsnätverken till Europa. Lite bekostnad då på kinesiska leverantörer, och vi tror också här att det finns nya möjligheter för svenska leverantörer på europeiska marknaden. Och när det gäller sammantaget så är det ju en högre riskpremie för globalt verksamma företag idag. Det gäller att navigera på en allt mer osäker världsmarknad, men ändå blicka framåt, se möjligheterna och ta höjd för att det kanske inte riktigt går som vi önskar oss. Tack! Superintressant. Tack så hemskt mycket. Det har dykt upp lite frågor från publiken, men jag tänker att vi tar dem kanske gemensamt sen, för att det berör penningpolitik och inflation. Jag tänker att det är väl en sån här fråga som vi kanske alla har. Det kanske finns olika perspektiv och det finns anledning att återkomma. Men jag har en fråga och som jag tycker är ganska intressant om, utifrån hur det här bevakas medialt. Att man är alltid sig själv närmast, både som individ men också som nation, och sen EU kanske framför det globala. Om man har den här typen av jämförande statistik som ni ändå arbetar med på Business Sweden, skulle man kunna säga att, skulle man inte tolka det som att Västeuropa eller EU just nu är mer utsatt än många andra länder i den utvecklade världen på grund av Ukraina och energikris? Eller är det ungefär samma utvecklingstrend? Nej, jag skulle säga att det är en jättebra fråga, och absolut så är ju Europa mer utsatt. Och vi ser ju det att den här beroendet som Europa har och har haft och försatt sig av gas, olja från Ryssland. Den sårbarheten hade vi nog inte riktigt förstått och uppfattat. Vi gjorde faktiskt 2017-18 publicerades det en analys på Business Sweden. Inte exakt av det som hände, men vi hade handelskrig i USA och Kina, men vi hade också Rysslands positionering i Östersjöregionen. Och vi stoppade faktiskt oljegastillförseln in till Europa för att se hur det skulle slå. Då hamnar man på mild recession. Det är inte därför vi lägger in minus 0,1, men även i den rapporten står det minus 0,1, för vi kan där se hur detta påverkas. Vi kunde inte förutse detta på något sätt, inte det jag försöker säga, men vi tittade på detta och svaret är ja, det påverkar ju mycket, mycket mer i Europa än någon annanstans. Sen framåt så har vi ju en utmaning globalt med att vi behöver tillgång till grön förnybar
energi för att kunna ställa om till en fossilfri ekonomi. Och det kan ju få andra konsekvenser, och det är också geopolitiskt med tillgång till sällsynta jordartsmetaller och annat. Men svaret är ja på din fråga. Vi påverkas mer. Ja, för att man pratar så mycket om att det är en efterfrågekris, och det är klart hushållens pessimism blir väl inte bättre av energiförsörjningsproblematiken och rädsla för en kall vinter med höga energipriser? Nej, det blir den inte. Men man kanske ska lägga till här också att även om vi inte, det här kom kanske lite snabbare, för det är klart att beroendet och kriget i Ukraina och beroendet av olja, kanske gas framför allt då, det kom ju kanske lite snabbt och abrupt på. Men om vi tänker hela gröna omställningen, elektrifieringen, så vet vi ju att det hade nog kommit ifatt oss, för att det, marknaden och företagen behöver ställa om snabbt, och då måste ju den här infrastrukturen finnas på plats med tillgång till grön, helst då billig eller energi som man har råd med helt enkelt för att kunna driva sin verksamhet och utvecklas. Så att det, att energipriserna skulle ta fart uppåt, om man tittar på Svenska kraftnät, Energimyndigheten med flera som gör jättefina prognoser, bedömningar och scenarier över detta, så ser man ju hur ska den här ekvationen gå ihop. Så jag tror att vi hade fått ett tryck in på energimarknaden oavsett, men det är ju väldigt olyckligt och väldigt tragiskt och tråkigt det vi befinner oss i. Ja, det är en pandemi som var på väg att ebba ut, kan man väl säga, som efterföljdes av en ny. Ja, för det såg ju bra ut. Nu får jag inte ta för mycket plats här, förstår jag. Men jag tänker, det vi kan ha med in, som jag skickar med in till vår panel, så får andra prata lite mer där, är ju att när vi stod i januari, då hade vi en ganska positiv syn på utvecklingen globalt. Mm. Ja, jätteintressant. Som sagt, vi har en del frågor. Vi har säkert anledning att återkomma. Så vi tackar dig, Lena. Och sen så välkomnar vi då Ylva, som sagt prognoschef för KI, som anlägger ett lite mer nationellt perspektiv. Så då välkomnar vi dig. Mm, tack så mycket. Då ska vi se, ska jag också dela min skärm här. Jag har rätt presentation. Där ska jag starta från här. Så, tack så mycket. Och intressant att höra dig, Lena, och det går ju i varandra det du säger. Du nämnde att jag tänkte prata om hushållen, så jag tänkte, och du sa ju också det, Joakim, jag tänkte visa på direkt, här var en sammanfattning, jag hoppar över den. Här är vår barometerindikator. Den är en företags- och hushållsenkät som vi gör varje månad. Och det samlade omdömet då är den blåa linjen. Och det här är från september som jag visar, men de stjärnorna är det som i oktober faller. Så nästa vecka kommer det komma en ny barometer. Och där ser vi då att de är på väg ner. Ylva, förlåt, jag avbryter dig här. Både jag samt övriga tydligen i publiken ser fortfarande bara den första bilden. Jaha, vad märkligt. Ja. Ska du testa att sluta dela och dela en gång till, kanske brukar det kunna... Paus, share. Okej, så. Då går vi dit igen. Om jag visar den. Där, ser ni någon ny nu? Ser ni min bild? Nej. Okej. Ser ni någon bild? Ja. Märkligt. Vi ska se om Marie finns tillgänglig här. Som är... Men vi provar igen då. Ska se här. Zoom-expert. Share screen där. Ser ni mig nu mest? Här? Vi ser bara dig. Ja, okej. Då provar vi den igen. Share. Nu dök upp en presentation. Om du testar eller kör den då i presentationsläge och ser vad som... Ja, det var det jag trodde jag gjorde. Men där. Då ska vi se här. Rätt var den. Ser ni den stor nu? Nej. Vad märkligt då. Om jag gör så där då. Ser ni den ganska stor nu? Nu syns den. Ja, fast det där är ett annat läge. Det är inte bildspel. Men ja, bara det funkar så. Om ja, du testar och skrattar. Ja, nu funkar det alldeles utmärkt. Toppen, tack så mycket. Ja,
då var det här barometern som jag berättade om, och den blåa linjen där då är barometerindikatorn som visar både hushåll och näringsliv. Och där ser vi då att en siffra på 100, det betyder ungefär ett genomsnittligt tillväxt. Den kan variera från år till år, eller från perioder vad den är. Men där ser vi då det som Lena sa och som vi alla vet, att hushållen är ju rekorddeppiga. Så här deppiga var man inte i pandemin eller i finanskrisen. Och då tänkte jag hoppa direkt vidare till vår prognos för hushållens konsumtion som man ser i de blåa staplarna. Och det här är då kvartal. Och då vill jag ringa in där vi befinner oss just nu. Och då ser ni ju att hushållens konsumtion störtdök. Jag hoppas att ni ser min mus här i samband med inledningen av pandemin. Men då var vi inte så deppiga. Hur kommer det sig då att vi inte lägger en fullständigt jättedeppig hushållskonsumtion när hushållen är så här deppiga? Ja, och det här är ju lite annorlunda. I vanliga fall skulle jag nog säga att de flesta som har ett jobb under en lågkonjunktur kanske inte märker av så mycket när en lågkonjunktur händer. Arbetslösheten brukar stiga, men för de som har jobb brukar det fortfarande vara ganska så bra. I samband med finanskrisen, ja, då sänktes räntorna, så om man hade bolån som de flesta har, ja, då blev det billigare att betala av på sina bolån om man rörliga räntor. Så om man tittar på hushållens konsumtion här så drabbades inte ganska mycket. Men nu när vi har då höga priser, högre räntor, ja, då är det ju svårt att gömma sig någonstans. Och det drabbar alla och en var. Vi märker alla att pengarna räcker kortare. Men då i alla fall, om man ska titta här på, tittar vi lite mer på hushållens konsumtion, här är det, eller konsumentförtroendet här, samma linje igen, så har vi också tittat på ja, vad är risken för att bli arbetslös? Och när den går upp så är det högre risk för att bli arbetslös, om man då tänker när man svarar på det här själv. Och så har vi vänt upp och ner på den kurvan. Och då kan vi se där 2000 i finanskrisen. Här så gick ju konsumentförtroendet ner och risken för att bli arbetslös steg också. Så de brukar följa varandra väldigt väl. Den här gången så har det visserligen kommit upp något, risken för att bli arbetslös, men inte alls i samma magnitud som vid tidigare nedgångar. Så det tar vi med då som lite positivt. Sen också här till höger så ser vi då, oj, nu verkar jag bytt bild här, så. Så ser vi då här när vi då tittar på, ja, men vad svarar hushållen när de säger, ja, men hur påverkas din egen ekonomi? Ja, den blir mycket sämre, något sämre, eller mycket bättre, eller ungefär lika. Och då kan man se här, som jag har satt lite pilar på, att de som har blivit mycket sämre, det är de som är gula, de har stigit. Och sen så har det här fortsatt uppåt också faktiskt. Den här siffran har nu i oktober kommit ner lite grann. Men de som säger att det blir något sämre, de har blivit flera. Så när man tittar på då den här siffran här med hushållens konfidensindikator, då kan man säga att, ja, det är ju båda de här två tillsammans bland annat, men det görs exakt av de här siffrorna. Så är det ju så att det är många hushåll som säger att det blir något sämre. Sen så sa Lena att det är de mer välbeställda hushåll, eller de som är i den högsta kvartilen, som har blivit mest negativa. Det är väl en sanning modifikation. Man kan säga så här, deras förtroende är det som har gått ner mest. Men om man jämför olika inkomstgrupper så är det självklart de som är de fattigaste som är mest negativa om man jämför dem med varandra. Men nedgången är störst bland de som har högre inkomster. Det är också så att de som bor i hus och äger sin bostadsrätt har också större nedgång i hushållsförtroendet. När vi också lägger vår prognos så tittar vi på disponibelinkomsten och lönerna. Och det har vi, ingen kan ha missat det, att
vi kommer få en negativ reallöneutveckling. Och vad är det då här som vi har här i diagrammet? Ja, det är en timlön kan jag säga här. Hur mycket tjänar man per timme? Och sen så har vi tagit bort effekten av inflationen. Och då ser vi att den kommer falla som en sten sedan mitten av 90-talet och inte alls någon gång under industriavtalets levnad så har vi haft negativa reallöner, framförallt inte så här genomsnitt ungefär 5-6%. När man då tittar, när vi gör en konsumtionsprognos, då tittar vi då på disponibelinkomsten. Och det är ett annat djur än lönen. Det är lönesumman för alla som arbetar. Och här är det också i realt, alltså att vi har räknat bort då effekterna av inflationen. Så disponibelinkomsten, den kan växa om det är fler som börjar arbeta. Eller lönesumman för alla som arbetar, den växer om det är fler som arbetar. Eller om det är fler, man lägger till också företagarinkomster. På disponibelinkomsten så lägger man även till transfereringar. Som A-kassa och sjukpenning till exempel. Och så har ju regeringen varit ute och sagt att det kommer komma någon slags deltidskompensation. Den tänker vi kommer nästa år i början. Det hade vi bara prognos i alla fall från september. Och den ligger där. Sen så drar man bort skatter. Vi lägger till ränteinkomster och tar bort ränteutgifter. Och så lägger vi till aktieutdelningar. Och då får man den här reala disponibelinkomsten. Den har heller inte varit särskilt ofta negativ. Men den faller inte alls lika mycket som den gjorde som om man ser på reallön. Så det gör självklart att den är mer negativ eller negativ jämfört med vad den har varit historiskt. Den ligger på lite drygt 2% och nu kommer det bli ungefär en halv enligt våra beräkningar. Och som Lena då visade så kommer ju då exporttillväxten, den här svaga efterfrågan i omvärlden, att påverka svenska företag såklart. Men vi säger då att exporttillväxten, ja, den viker med fördröjning. Och här till vänster så ser ni då konfidensindikatorerna för näringslivet, det är samma barometerundersökning, men här tittar vi på olika branscher. Och där ser vi då att i tillverkningsindustrin så har det gått väldigt bra. Det är väldigt optimistiska läge där. Och det har kommit ner något i september och ytterligare något i oktober. Men tillverkningsindustrin här i alla fall ser, ja, det är relativt bra läge än så länge. Och som Lena sa här, tittar vi på detaljhandeln så är det ju så att de är just nu mest negativa. En bra bit under 100, så det här är ett väldigt svagt värde. Nu är nästan ner på 80, jag har kommit ner lite till i oktober. Så detaljhandeln kommer inte att gå bra. Men vi ser ju då att svenska exporttillväxten viker med fördröjning. Och varför är det så? Ja, där är ju då industrins omdöme om exportorderstocken som vi tar utgångspunkt i bland annat. Och den ser vi här till höger. Och den här krisen som vi har haft med problem med leveranskedjor, långa leveranstider, gör att företagen har inte haft möjlighet att möta den efterfrågan som har varit. Och ännu så länge har det inte stoppat, man har inte dragit bort ordrar. Så man har fortfarande fulla orderböcker som man måste beta av. Orderingången har vi sett, den har börjat komma ner eller minska av. Så det går långsammare framöver, men än så länge på den här sidan året så kommer företagen i svenska tillverkningsindustrin att fortsätta att producera. Och det får också då ringa på vattnet för andra branscher också. Om vi då tittar på BNP-tillväxten, för här är den. Det här är ett liknande diagram som Lena hade för tillväxten i global ekonomi. Det här är då tillväxten för Sverige. Och den röda linjen är då tillväxtsiffran och så visar staten och vad det är som bidrar till tillväxten. 2021 var ju ett väldigt starkt år med tillväxt på 5%. Där vi då återhämtade oss från pandemin. I år så blir tillväxten
ja, fortfarande starkt, men vi tror att den kommer att hamna på 2,7, kanske ännu lite högre. Det var vår prognos, men vi tror att vi får revidera upp den något i år. Nästa år så har vi en negativ tillväxt, alltså produktionen i Sverige kommer att falla, det blir mindre nästa år än vad det var i år. Och det här är då stycken, inte i pengar och kronor, utan det här är antalet varor kan man tänka att det är, men det är ju egentligen, det är till fasta priser säger vi, eller reell utveckling i det här. I år så är det mycket exporten som bidrar till tillväxten och investeringar har man gjort. 2021 så var det ju då en hög offentlig konsumtion som är de ljusblåa staplarna på grund av vaccination och på grund av pandemin. Så det har inte fortsatt att växa där under 2022, vilket vi inte tänkte heller. Nästa år däremot så är det faktiskt då offentlig konsumtion som bidrar mest till tillväxten. Och då är det att man behöver beta av den vårdskuld som vi har. Och sen också demografiska utmaningar med fortsatt stora barnkullar som behöver skola. Och äldre, många äldre som kommer att behöva omsorg. Så det kommer vara en utmaning för offentliga sektorn. Och då säger vi så här att vi har just nu befinner vi oss i en högkonjunktur som kommer att brytas och gå ner mot en lågkonjunktur. Och det här är något som vi säger då potentiell, det här är BNP-gapet. Det är det vi använder oss av när vi försöker mäta om vi befinner oss i en hög- eller lågkonjunktur. Och då sätter vi den här tillväxten som vi såg i förra diagrammen i förhållande till vad som skulle kunna vara en ungefär normal och trendmässig eller konjunkturrensad tillväxt. Och då ser vi då här att det kommer gå in i lågkonjunktur. Man kan säga att när det är under noll så är det en lågkonjunktur och när det är över noll enkelt så är det en högkonjunktur. Vi brukar inte använda ordet recession. Recession brukar vi säga det när det har två på varandra följande kvartal med negativ tillväxt. Det betyder inte nödvändigtvis att vi har en lågkonjunktur, men många gånger leder det till en lågkonjunktur. Om vi går vidare till, jag tog med lite här för att se företagens stämningsläge i Västsverige. Och här är samma bild som jag visade för Sverige som helhet. Och då kan man se här att det faktiskt det gäller ganska mycket för även för Västsverige. Så Västsverige är en ganska så lik bild den här gången som Sverige är i övrigt. Om vi då tittar på arbetsmarknaden så har ju den gått jättesnabbt. Och än så länge så har vi inte gått in i en lågkonjunktur utan sysselsättningen fortsätter att växa och arbetslösheten stiger eller faller. Här så ser vi då, jag ska fokusera på linjerna. Den blåa linjen visar sysselsättningen och den föll under pandemin och har stigit och är nu sysselsättningen i nivå högre nu än var innan pandemin. Trots det så har ändå inte sysselsättningen eller arbetslösheten fallit mera. Här ser vi då vad arbetslösheten var innan pandemin. Ja, då var den lite drygt, man får läsa på höger axel här i den gröna linjen, lite drygt 7%. Och nu har den kommit ner till 7% igen. Hur kommer det sig när sysselsättningen är så hög? Ja, det beror på att det är flera som är i arbetskraften. Arbetskraften, det är fler som vill arbeta. Så de har vuxit ännu mer än vad sysselsättningen har gjort. Alltså då arbetskraftsdeltagande och sysselsättningsgraden. Så det är liksom hur många som kan arbeta eller är sysselsatta av befolkningen i arbetsför ålder som vi ser här. Så trots att vi har haft en stark uppgång i sysselsättningen så är inte arbetslösheten lägre. När vi blickar framåt så ser vi då att den här dämpade tillväxten gör att arbetslösheten kommer att stiga och vara nära 8% i slutet av nästa år. Och i vår prognos fortsätter den även uppåt lite tid. Och vad tar vi avstånd i? Jag vill titta på bland annat anställningsplanerna som vi ser här i samma branscher. Och de kommer ner. De är fortfarande nettotal på positiva värden.
Om man lägger ihop de här, då är det liksom hur man säger, frågar företag om du vill anställa eller vill du göra av med folk. Och det här är då flera företag som säger att de vill anställa. Så ännu så länge så ser vi inte någon nedgång i sysselsättningen. Och här är samma bilder för Västsverige. Och där ser vi då att inom industrin är fortfarande positiva anställningsplaner. Och det är lika så inom tjänstesektorn. Så det går bra. Men däremot för handeln så ser det mörkare ut. Om vi då tittar på inflationen som vi har pratat så mycket om. Ja, då är vår bedömning att den kommer att fortsätta uppåt. Och det är den röda siffran. Nu ska vi tänka att det här är kvartal, genomsnitt på kvartal. Och här igen, då är det, vad är det som förklarar den höga inflationen? Ja, energipriserna såklart, de har ju dragit iväg. Men även, som vi ser här, varorna har stigit mycket och bidrar mycket till inflationen. Och likaså tjänsterna. Och här är det ju det som vi vet att det är höga fraktkostnader. Men även så är det ju så att företagen får högre kostnader också på grund av högre energi som insatsvaror och behöver då kompensera sig för det. Och det är det vi ser i den högre inflationen. Och det här gäller ju även för tjänster. De här delarna slår också in med fördröjning. Alla behöver inte höja direkt. Så vi tror ju då att inflationen kommer fortsätta stiga. Men sen efter de kalla vintermånaderna kommer vi se en ganska så snabb nedgång till, ja, som vi har nu i alla fall, ungefär 0,5%. Eller nära noll. Och vad betyder det här med att vi har en inflation nära noll? Det betyder inte att priserna faller. Här är ritat då inflationen i nivå. Här är det röda strecket. Här kan man tänka sig att det är som kronor och öre. Det som bara kostade 100 kronor 2015 kostar nu ungefär 125 kronor i slutet av nästa år. Så kan man tänka den här röda strecket. Det här är utvecklingen på energipriserna som vi har i våran prognos. De kommer ju komma ner, men de kommer inte komma ner lika mycket som de har varit innan. Vad betyder det då att inflationen är nära noll? Ja, den här ena pilen visar ungefär var vi står idag. Och den andra pilen visar då vad det kommer att vara om ett år. Så när vi har säger att inflationen är noll, betyder det bara att priserna i genomsnitt är lika höga om ett år som de är idag. Och som Lena också sa då, så den här höga inflationen, den har ju då gjort avtryck på inflationsförväntningarna. Och när man jobbar på centralbank så är det de man har för ögonen. Inflationen är viktig, men det är för att den ska komma ner och så om man har trovärdighet för inflationsmålet, ja, då ska man titta på inflationsförväntningarna. Då tittar man inte på ett år utan på 2-5 års sikt. Och då ser vi att de har börjat komma upp. Nej, de gick steg på 2 års sikt mot 3 kommer med något. Och det är det som man främst kan göra med räntan. Vad man kan påverka här och nu som centralbankschef, det är att försöka säga: vi höjer räntorna, vi vill vara tydliga på att inflationen är vårt huvudmål. Och vår prognos är då att Riksbanken kommer att höja med 50 punkter. Det här var från vår prognos från september. Och ytterligare 25 punkter i februari. Och att den då toppar på 2,5. Här tror jag nog kanske att den kommer komma upp lite till. Vår bedömning är att den skulle hamna någonstans mellan 2,5 och 3%. Men när sen då Riksbanken, precis som vi, ser att det går in i lågkonjunktur, att priserna kommer att komma ner, så kan man dra på takten och efter sommaren förhoppningsvis kunna sänka räntorna. Men att tro att vi kommer tillbaka till något nollläge igen, det ska vi inte förvänta oss. Det här är också viktigt för löneförväntningarna och de ser vi här. Och det är viktigt att de inte skenar. Och det ser ut som att man har inflationsmålet för i fokus under lönerörelsen. Det här är då man frågar om fackliga organisationer, det är inte de som förhandlar. Det kommer faktiskt första bud ut på 4,4%. Våra beräkningar de brukar hamna på mellan 0,75% av första budet. Industrifacken. Och så vår bedömning som vi
ja, vi har inte, då ska man säga att den kanske hamnar på 3,5% vi avtalade. Våran prognos från i september är att vi har en prognos för ekonomin som helhet på ungefär 3,3%. Vi gör inte någon prognos på de centrala avtalen. Som sagt, när man gör prognoser så är man van vid att de går fel och det finns stora risker med den här prognosen. Det är osäkert hur omfattande Europas energikris blir och det finns också osäkerhet kring hur och när stödåtgärderna för företag och hushåll kommer att betalas ut. Och inte bara i Sverige utan även i omvärlden och det påverkar även oss. Ja, det är väldigt osäkert hur kriget i Ukraina kommer att utvecklas, om det kommer att eskalera eller ja, det är jättesvårt att spå. Och hur det då påverkar värdekedjan. Sen är det då när man som centralbank höjer räntan så slår den igenom med fördröjning. Så det finns ju risk att centralbankerna kanske behöver ta i för mycket. Eller att de, och då kan det vara att ekonomin går ner i en djupare lågkonjunktur än vad de tror. Men vi säger då att om i alla fall i Sverige så har vi ändå fortsatt starka offentliga finanser. Jag tänker inte gå igenom den här för jag tänkte att jag har tid för det. I vår budget så blev det ungefär, vi trodde på finansierade åtgärder på ungefär 50 miljarder i budgeten, men det blev ungefär 40. Och här kan man vila ögonen på prognosen i sammandrag. Så. Då tänkte jag sluta. Ja, då tackar vi dig. Det var superintressant och det var väldigt bra. Komplement här till Lenas inledande presentation får vi ändå säga. Det är liksom lite olika perspektiv men också närma sig mer den nationella nivån. Jag är lite intresserad av, det är ju, mycket av det är väldigt svårt att svara på såklart. Osäkerhetsfaktorerna är ju påtagliga. Men om man tänker för den enskilda arbetstagaren och hushållen, vi ser att vi är väldigt pessimistiska hushåll och vilka implikationer det får. Och samtidigt är vi på väg in i en lönerörelse. Hur bör man se på det här som individ men också som samhälle då? Alltså balansen mellan upprätthållen köpkraft och att ändå, det kommer inte gå såklart att upprätthålla reallönenivåerna men ändå kanske pressa upp något högre procentsats än man kanske hade gjort normalt i lönerörelsen kontra då inflationsmålen och penningpolitiken. Mm. Hur bör man se på den här problematiken? Som sagt, både kanske som enskilda. Ja, nej, men det där är, ja, det är jättesvårt. Jag tror att vi allihopa dock får ta ett surt piller här den närmaste tiden. För vi vill ju inte hamna i någon inflations- och prislönespiral. Som det vet vi vad som hände på 70-talet. Vi tänker då att ja, så småningom här nu så kommer inflationen komma ner. I vår bedömning i alla fall. Och sen så nästa år så kommer då reallönerna och åren därefter att stiga och så småningom så kommer vi att få tillbaka vår köpkraft. Men det här kommer ju vara ett förlorade år, så är det. Vad det är som är viktigt är att om vi nu, just nu i det här läget, utan någon annan vis som visar att företagen har ett högst vinstläge, det säger de själva också. Men mycket av det är i specifika branscher, mycket är drivet av världsmarknadspriser, att vi har en svag krona. Så det kan man kanske inte ta för intäkt att det kommer att ge ett långsiktigt löneutrymme. Så ja, det där är en jättesvår avvägning såklart. Sen finns det då, vi har ju våra välfärdssystem som då kan hjälpa att stötta de som är allra svagaste. Så det är kanske där man kan, ja, som regering går in och hjälpa. Men det, jag förstår, det är en väldigt svår fråga. Men jag tror att det är viktigt att vi kommer tillbaka. Eller, det är viktigt att vi kommer tillbaka till det vi har haft tidigare. Med någorlunda stabil inflation. Och det ser vi. Det har ju givit oss goda reallöneutveckling. Och en god sysselsättningsutveckling också. Ja, jo, vi hade ju väldigt god reallöneutveckling sedan finanskrisen 2008-2009 får vi säga, med låga inflationstal och bra. Då blev det ju liksom, då trodde man ju kanske att inflationen skulle bli högre egentligen, så blev den lägre, så då blev det ja, ex post och så blev reallönerna högre kanske än vad vi förväntade oss.
Så det är bra. Absolut. Då tackar vi dig, Ylva. Så släpper vi in den sista talaren här, Olof, som ska få kommentera då lite föregående. Då ska jag sluta dela här. Just det. Toppen. Tackar. Då säger vi välkommen, Olof. Tack så mycket. Hör du mig bra? Det låter bra. Ja, bra. Du mutade och du svarade. Bra. Tack så jättemycket för intressanta och innehållsrika presentationer och prognoser. Som Ylva sa precis, det är klart att prognoser är ju förstås av definition alltid svåra att göra och vad som händer i framtiden. Och man kan nästan alltid säga att osäkerheterna är stora och de är extra stora just nu. Och det kan man verkligen säga i år med. Jag tycker man kan säga det nästan varje gång, och så sa det förra året med. Men jag tycker det i år med. Och varit inne på några osäkerheter här till förstås. Ukraina-kriget kanske är det mest uppenbara. Det var ju länge sedan vi hade krig i Europa i så stor skala. Det är klart att det inte är konstigt att det spelar en stor roll för oss vad som händer med det. Men också sådana här saker som enkla prosaiska saker som väder som alltid spelar roll. Men spelar extra stor roll förstås den kommande vintern här. Nu blir det kallt eller blir det milt och blåsigt. Det spelar en ganska stor roll för vår ekonomi. Bara i Sverige utan också i Europa, men särskilt i Sverige. Förstås. Det är, om vi talar om inflationen så är ju den förstås väldigt hög och ovanligt hög. Och vi är lite ovanliga vid så hög inflation, även om i ett historiskt perspektiv är den inte extremt hög, men den är högre än vad de varit på länge. Och hur vi ska förhålla oss till det. Och där finns ju vissa mekanismer. Varför är den så hög? Kommer den att vara hög? Så jag kommer inte att diskutera egentligen någonting av era prognoser. Jag tror att ni har väldigt hög kompetens bara ni själva och era forskargrupper, era grupper som jobbar med detta. Utan diskutera några bakomliggande mekanismer som kan spela roll. Och en del av dem har ni varit inne på, kanske de flesta, men jag kommer att bryta ner det lite grann. Kanske lite annorlunda. Där har vi en mekanism är ju efter egentligen kvarvarande effekt efter covid egentligen som ledde till att det blev kraftigt minskad handel mellan länderna och höga transportpriser. Det har vi fortfarande haft, men de har kommit ner ganska mycket. Och varför spelar det så stor roll? Jo, det innebär ju att minskad handel innebär ju att man måste göra mer saker på plats. För att handel innebär ju lägre priser. Så det innebär att man har fått betydligt ökade kostnader i produktionen för man inte kunnat producera till lägsta pris och då viktiga insatsvaror har gått upp kraftigt i pris. De mekanismerna tror man kanske ganska säkert kan säga om det då inte blir en, det vet man, också en osäkerhet då med covid, om det kommer igång igen här, vad händer egentligen? Kommer Kina igång ordentligt och öppnar upp eller får vi en backlash? Det spelar jättestor roll, men om det inte är så dels kommer förstås Kina att vara ett lok i ekonomin i allmänhet om den får högre fart. Men ännu viktigare är nog effekten av att handeln kommer igång ännu högre och på kvarvarande nivå. För det har en kraftig effekt på inflationen då, för att sänka inflationen framåt. Just det. Så hög inflation innebär ju också, som Ylva var inne på här, till exempel att man pratar ibland om den höga löneökningen och arbetsgivarna inte minst säger att det här 4% eller vad man talar om då, att det klarar vi inte och det är väldigt högt och sådär. Det är ju väldigt låga löneökningar egentligen då i reala termer. Det är ju kraftiga reallönesänkningar. Och vi har ju företag då som går ganska skapligt. Det finns en stor variation mellan sektorer förstås. För en del är det tufft, men för ganska många går det ganska bra. Så det innebär ju då en real ökning av företagens verksamhet samtidigt som man har reala kostnadssänkningar för personalen. Så det innebär ju då en ökad vinstprognos egentligen av det skälet. Så det är ju liksom bra för företagen, sämre för individerna förstås. Det i sig har ju implikationer för hur företagen, hur individerna ser på andra kostnadsökningar. För dem är det ju inte som att allting, så säger vi har en inflation på 11%, priserna ökar 11%, lönerna ökar 11% och sådär. Då spelar det inte så stor roll kanske, men i en situation där man har kraftiga reallönesänkningar så blir det ju de här kostnadsökningarna, till exempel av energi,
innebär ju då reella faktiska ökningar, att de får mindre pengar i plånboken, vilket gör i sin tur att det blir en högre krav på politikerna att kompensera för detta och inte minst att föra en mer populistisk politik, till exempel i form av kraftiga elstöd eller energistöd mer allmänt, som vi har sett inte bara i Sverige är på gång och har haft delvis redan och ännu större på väg, och vi ser det i Europa. Åtgärder som egentligen alla ekonomiska experter är mycket tveksamma till. Det är intressant. Vi ser ju också när det gäller räntan, så säger vi att vi har väldigt hög ränta nu. Eller har vi det? Vi har ju då högre nominella räntor än vi har haft på länge, men vi har ju kraftigt negativa realräntor. Så i den meningen vi har ovanligt låga räntor i reala termer. Också viktigt att ha i åtanke. Det är intressant hur man kommer att hantera räntenivån på Riksbanken. Vi såg att Riksbanken var, man kunde tycka att de höjde ganska kraftigt kanske på en gång jämfört med hur mycket man brukar höja. Men och även där, man var ju väldigt långsamma med att höja. Vi hade en kraftigt ökad inflation innan man ens började höja. Vi har ett mål på ungefär 2% då på inflationsnivån, beroende lite på hur man mäter. Kommer man att försöka hålla detta? Mycket tyder på att vi går in i kanske en lågkonjunktur nu. Vad kommer att hända? Kommer Riksbanken att satsa på att det verkligen ska vara ungefär 2%? Eller kommer man med att anpassa sig till andra länder i Europa? Så att inflationsnivån i Sverige inte drastiskt avviker från Europa. Det var ju synpunkter som inte så få hade även tidigare när vi hade väldigt låg inflation i Sverige och i Europa. Är det så viktigt att få upp inflationen till 2% där genom att väldigt låga nominella räntor, till och med negativa nominella styrräntor för att få upp den? Eller är det viktigare att det blir på en stabil nivå på ungefär europeisk nivå eller så? Men samma resonemang kan man ju ha nu. Det är lite osäkert hur man kommer att se på det. Det finns också kopplingar, inte bara till förstås svensk politik. Vi talar om den här typen av energistöd till exempel. Vi ser en utveckling i många länder mot populistiska strömningar. Och vad innebär det på sikt när vi kanske går in i lågkonjunktur, kraftiga kostnadsökningar för privatpersoner och företag? Vissa branscher och företag, men sammanlagt kanske inte så mycket egentligen. Kommer det leda till stora kompensationer, krav på kompensationer, press på politiker som kommer att leverera i de på de sätten, alltså i form av kraftiga subventioner som är kanske då 50-tals miljarder i Sverige till exempel vi talar om här, som är väldigt stora belopp. På sikt kan ju det leda till budgetproblematik i många länder i Europa. Vi vet vad som hände senast i Grekland till exempel. Den typen av osäkerhet kan ju genereras igen. Vi kan få kraftiga problem i vissa länder. Förhoppningsvis har vi ett stabilare finansiellt system på europeisk nivå nu. Det är ju vad de flesta bedömare skulle säga. Men det är stora osäkerheter kring detta. Avslutningsvis kanske. Vad kommer att hända på längre sikt? Jag har inte så mycket att anmärka på de resonemangen som har förts, men jag tror att det är klokt att tänka att de bakomliggande mekanismerna som ledde till en låg inflation och låg både reell och nominell ränta, de mekanismerna finns ju inte så mycket som har egentligen hänt med de här kriserna. Det vill säga, det kan bli så att vi får en kvarvarande hög inflation. Vi vet från tidigare kriser att det kan bli så, men det behöver inte bli det. Samma sak med räntenivån, både nominella och reella räntan är ju som sagt väldigt låg. Men både den nominella och reala räntan kan gå tillbaka relativt snabbt. Men det är svårt att säga, och det är bland annat på de mekanismerna som jag har diskuterat lite grann här då. Så jag stoppar där. Tack för mig. Så länge. Superintressant. Då släpper vi in Lena och Ylva här igen, tänkte jag, för ett litet avslutande samtal. Så tar vi lite publikfrågor också. Men eftersom att jag är helt skrupellös så börjar jag med en egen fråga, tänkte jag. Jag vet att jag ställde frågan förra
seminariet där ni medverkade för ett år sedan, ganska exakt. Och det gällde risken för att vi hamnar i en stagflationskris, alltså fortsatt inflationstillväxt men hög inflation, men också växande arbetslöshetstal, ökad arbetslöshet. Hur ser vi på det nu? Har läget förändrats eller är det fortfarande en närmast obefintlig risk? Har vi något svar på det? Ja, att inflationen, det är såklart jättesvårt att svara på om inflationen kommer att komma ner. Det är vi ganska överens om att den gör, och nu i Sverige i alla fall med ganska så förhoppningsvis då låga löner, så är väl den risken lite mindre. Men vi vet inte vad som händer i omvärlden. Vi kan importera en hög inflation. Kronan kan vara svag. Så vi har ju inte det i vårt scenario. Men den risken är ju inte befintlig. Nej. Det är en spännande och intressant fråga, även om vi är i en väldigt annorlunda situation än 70-talet såklart. Man, ja, vi har ju lite andra institutioner. Det är ett inflationsmål, normpolitik för finanspolitiken och industriavtalet. Men Lena vill säkert in där också. Absolut. Ja, jag kommer jättegärna in där lite. Nej, men jag håller väl med Ylva där, men det är klart att det finns en risk, och här också med politikerna, och det kan också vara i avtalsrörelsen om man drar iväg med höga löneavtal och inte håller fast kanske vid industriavtalet som har kommit till för att just hantera sådana här situationer, och också att lita på att centralbankerna, Riksbanken i vårt fall, klarar av att hantera det här och få ner inflationen mot målet, och långsiktiga inflationsförväntningarna som Ylva beskrev på ett jättebra sätt, och även Olof kom in på det. Det är ju jätteviktigt och nödvändigt. Och det är klart att det kan kännas eller upplevas väldigt bra. Det är klart du vill ha löneökningar och du vill ha kompensationer. Men vad händer då? Ja, då blåser man ju på efterfrågan ännu mer. Så sannolikt behöver Riksbanken, och även om det händer i andra länder, då får man höja räntan ännu mer. Och precis det Ylva säger, då får du en lönekostnadsspiral, då har vi ju oerhört svårt, det vet vi, att komma ur den. Och då förlorar alla på sikt. Så att nu är det nog faktiskt lite håll i, håll ut. Det blir lite tufft, kanske åtminstone halvår och 2023, ett svagt år. Och från det vi kommer med höga reallöneökningar, vi har en ränta som ändå ska ligga på en mer normal nivå, en neutrala räntan. Det här kan Ylva, Joakim och flera mycket, mycket bättre än vad jag kan. Fast det är svårt, genuint svårt att veta neutrala räntan. När vi har ett normalt läge, var ligger den? Centralbanken verkar landa någonstans mellan 2-3%. Ylva får jättegärna och även Joakim komma in på detta. Men att vi ska ha högre räntor och en stabilare miljö. Jag tror att det är väldigt bra. Sen dessvärre har det ju kommit väldigt snabbt in på, så att det slår väldigt, väldigt hårt in mot både näringsliv och hushåll, och att vi har den här, som Ylva också visade fint i sina grafer, med svag efterfrågan. Och det är klart att man inte kan bli det för illa eftersom penningpolitiken verkar med fördröjning och man hamnar i ett riktigt besvärligt läge. Jag tror nog inte att man gör det, men det måste ju såklart balanseras med efterfrågan och också att komma tillbaka till, alltså få ner inflationen och inflationsförväntningarna mot målet. Det skulle jag säga är nödvändigt för vår långsiktiga konkurrenskraft och välfärd. Jag tänker att när det gäller arbetslösheten så är det väldigt tudelad arbetsmarknad, och den tror jag är väldigt viktigt, och ännu mer sedan på 70-talet så talar vi om liksom arbetslösheten. Vi har extrem brist på arbetskraft i vissa branscher idag, och vi har arbetslöshet inom andra branscher, och den tudelningen, det är den problematiken man bör jobba mer med, skulle jag säga. Än att generellt få trycket på arbetsmarknaden. För att till exempel exportföretagen och så går ganska bra givet de situationen. Jag delar inte riktigt de stora farhågor som säger att den här lönekostnadsinflationsspiralen, att vi ska hamna i den här 70-talskrisen. Man bör förstås vara vaksam med det, men vi är väldigt långt ifrån det, skulle jag säga. Det finns andra drivkrafter som är viktigare, i min mening. När det gäller långsiktiga räntor, vad är rimligt på lång sikt?
Många verkar tycka att de här väldigt låga, både nominella och reala räntorna, vi har haft en ganska lång tid, det har varit på något sätt onormala. Jag är inte så säker på det. Jag tror att det är delvis en följd av att vi har en, det var ledande makroekonomer i världen skulle säga, många av dem, vi har haft en relativt låg avkastning på kapital, på investeringar. Det är en jämviktssituation där det har varit en relativt låg avkastning på kapital, låga räntor. Det kan mycket väl bli så igen att reala räntorna är extremt låga idag, då måste man säga. Men att de även framgent kommer att vara ganska låga. Jag är inte så säker på att de kommer att vara på 2-4%. Det kan vara ännu lägre än så. Men det kan vara högre också. Allt är förstås genuint osäkert. Men jag tror inte man ska utgå från att de ganska låga reala räntorna vi har haft de senaste 5 åren eller så är liksom onormala. Toppen. Vi tar en publikfråga, tänkte jag. Hur hanterar man den osäkerhet som Kinas Zero Covid Policy bidrar med? Det var 48 000 kronors fråga. Nu har de väl delvis gått ifrån den här om dagen, tänker jag. Hur bör vi se på Kinas roller? Har det någon påverkan på den globala ekonomin? Jag börjar där. Vi har ju det som en riskpunkt. Jag drog in på den. Det påverkar ju såklart leverantörskedjorna. När vi tittar på det där så som vi gör, så gör vi någonting som vi säger, vad är den mest sannolika prognosen, det som vi tror kommer att inträffa. Och sen lägger vi andra saker i riskbilden. Vi väger då inte in det i vår prognos. Vi gör någonting som heter typvärdesprognos. Vi skulle lägga in alla risker som vi ser på nedåtsidan. Vi gör en väntevärdesriktig prognos och då också hantera Kinas risk, så skulle jag säga att det är på nedsidan på korta perspektivet i alla fall, så skulle vi sänka vår prognos. Men det är där det är skillnad hur vi gör våra prognoser. Vi gör en typvärdesprognos, så vi målar upp riskbilden, men vi räknar in, vi siffersätter den. Någon annan? Olof, Lena, har ni någon tanke absolut kring detta? Jag tänker att när det gäller effekten i Kina, det finns ju 2 motverkande effekter som jag tror lite var inne på, man kan. Ja. Och det ena är ju då att få en kraftigt ökad efterfrågan från Kina förstås på verksamheten generellt, få igång en global tillväxt och så. Normalt sett brukar man säga att en global stark tillväxt i sig delvis inflationsdrivande, alltså en naturlig del av en högkonjunktur och så. Det är ju en effekt som man kan få. Men det finns också en effekt åt andra hållet. Alltså om Kina öppnar upp och det blir bättre, mer underleverantörer fungerar bättre och så vidare. Vi får mer handel, det leder till kostnadssänkningar som insatsvaruproduktion. Och det är i sin tur sänkning av inflationen. Jag skulle snarare tro på kort sikt att den andra effekten kan dominera den förra. Jag kan komma in där också, och jag instämmer i detta och tror, eller ser ju också att Kina är ju viktig och står för 15% av varuhandeln. Så det är klart att det är jätteviktigt, och vissa komponenter, insatsvaror. Det är ju oerhört besvärligt när det stängs ner och kan ställa till det för många företag som kanske då är beroende av insatsvaror från Kina och innan du kan hitta på andra ställen. Så att det är ju såklart viktigt att det går bra även i Kina, och där har ju de flesta prognosmakarna lagt in en ökad efterfrågan när man blickar framåt och in nästa år. Sen återstår det att se hur man hanterar det här. Det kommer väl gå lite upp och lite ner, för så fort du får ökad smittspridning så verkar man ju gå tillbaka till nedstängningar. Men jag skulle vilja lyfta in här också när det gäller Kina. Vi har inte riktigt varit inne på den här frågan när det gäller Kina-Taiwan, och den är ju viktig att hålla koll på, och där ska man väl inte heller, som Ylva är inne på här, att det är svårt hur man ska lägga in och i sina prognoser. Men en risk som inte är obefintlig, inte har noll sannolikhet, det är ju faktiskt en invasion av Taiwan, och då är det halvledare där vi har ett oerhört stort beroende av halvledartillverkning som sker. TSMC, det taiwanesiska företaget. Sen har ju USA har tillverkning av halvledare, Kina har en del, Europa har vi väldigt lite, så att det är ju också viktigt, och hela gröna omställningen och digitaliseringen där halvledare behövs. Så det är väl också en utmaning, och vi ser ju svenska företag på plats i
Kina, där ser man ju också en förändring, och det har inte skett bara nu utan en längre tid. Mina kollegor som finns på plats i Kina har länge jobbat med att minska sårbarheten och jobbat med alternativ så att man differentierar mer och inte ska ha ett strikt beroende av Kina, utan att man har kanske leverantör i annan marknad också för att minska sin sårbarhet helt enkelt. Så lite av kanske en selektiv frånkoppling där man behöver ta höjd för att om det skulle eskalera eller stormaktskonflikten USA-Kina som kommer komma in då om Kina skulle annektera Taiwan eller kan hända andra saker. Så minska sin sårbarhet i olika avseenden, det är ju otroligt viktigt. Däremot så ser vi väl inte någon trend på något sätt att man skulle lämna Kina, men man ser över sitt asiatiska avtryck och också sin relation till Kina. Men ser fortsatt det är vår bedömning på Business Sweden som en viktig marknad. Ja. Det är ett intressant spörsmål, alltså beroendet av Kina, men hur ska man hantera den problematiken kontra risken för en påtaglig ekonomisk nationalism? För det har ju funnits vissa sådana trender också under ett par år här. Att man, självförsörjningen blir på något sätt A och O, åtminstone som i det politiska spelet. Hur bör man se på det, tycker ni? Kanske var en krånglig fråga. Du menar i svensk perspektiv? Eller? Ja, på den internationella arenan för den delen också. Man ser EU exempelvis. Hur bör man se på denna fråga? För att vi har ett antal utvecklingsekonomier som skulle hamna i en fruktansvärd situation om vi strör upp den internationella handeln. Det har vi diskuterat nu i vår prognos. Att man ser ju i samband med pandemin så var det så att man tänkte sin egen invånare först. Samma sak med man tänker varför ska vi gå inte bättre att vi kapade ledningarna till Tyskland och till Europa. Då ska vi få lägre elpriser i Sverige. Att upprätthålla den här solidariteten tror jag är viktig i många olika aspekter, men det finns ju tyvärr, och jag ser det som en nedåtrisk för våra prognos. Och det kanske är något som jag kommer tittande på oss, att man ser till sitt hemmaland nationalistiska först. Men det där är ingenting som vi har ifrågasatt. Så. Eller ifrågasatt i siffersatt, menar jag. Ja. Övriga, hade ni någonting där? Ja. Kör du, Lina. Ska jag köra först? Ja, nej men där tänker jag väl att det ser vi ju mer, och även i Europa att vi har mer av industripolitik, man pratar om strategisk autonomi, mer av självförsörjande, så där kan man väl om något tänka att kostnader kommer att bli högre. Och där jag visade, gick inte så på djupet in, men den ökade av varuhandeln där vi ser mer av regionalisering som späds på då såklart av klimat- och miljöaspekter, säger företagen är jätteviktiga, minska avståndet till kund och så vidare. Men där kan man ju då se om vi tänker i världen och utvecklingsekonomier att den ökade regionaliseringen som vi ser, det blir ju lite till bekostnad i flera marknader som också behöver teknologi överföring och så vidare. Så att det här är rätt komplext. Men vi ska inte glömma bort att vi också i Europa är ganska så protektionistiska och vi ska säkra upp. Och det finns ju argument och motiv för såklart att det kanske kan vara så. Halvledare kan vara en samhällskritisk vara som vi ser till att det kan. Måste vi säkerställa att vi kanske då har produktion även i Europa inom hälso- och sjukvårdsområdet och försvar. Men det är väl ytterst få områden som politiken ska kliva in i, och det kan ju också ge mer kostnader. Vi sa här, Olof, att det kanske inte är så roligt för en prislönespiral, och man ska nog inte överdriva heller, men en pris, någon slags statsbidragsspiral, vad man ska kalla det, den har vi kanske inte funderat så mycket på, men det jackar ju upp i priserna. Så protektionism kostar ju, så långsiktigt är det globalisering och öppna marknader som gäller. Men i det läge vi befinner oss nu så måste vi navigera och geoekonomiska maktmedel som sanktioner, exportrestriktioner, marknadspåverkan och så vidare. Det mer subtila.
det måste man förhålla sig idag som företag, när vi säger riskpremien har gått upp för att göra globala affärer. Man måste förstå även som underleverantör att blir det stopp någonstans, även om man inte är direkt exponerad mot den marknaden, så kommer det få konsekvenser. Så vi är nog ändå i ett läge där vi har en lite högre kostnadsbild av flera olika skäl. Sen klart, om Kina kommer tillbaka här och efterfrågan, så går det i en positiv inriktning. Ja, jag tänker också liknande, att det finns en sund del i en sårbar värld, att man måste liksom säkra upp sig lite, man får ha lite större lager till exempel i produktionen. Det är en rimlig anpassning om man är i en mer osäker värld att det blir så. Det finns ju andra strömningar, delvis politisk karaktär, mot nationalism och sådär, som är problematiskt, och med stänga gränser och tullar och sånt här. Och inte minst mot u-länder är det väldigt viktigt att man motverkar den typen av strömningar förstås. Den här med covid och så, det är dubbelriktat. Å ena sidan så blev man så att vårt land är viktigast och vi måste ha själv och sådär. Å andra sidan så var det väl kanske också någon slags insikt att vi sitter i samma båt och vi måste hantera detta gemensamt. Och man på något sätt var det ju också en viss mått av internationellt samarbete faktiskt som ledde till att man kunde hantera det. Så förhoppningsvis då så kan det också leda till erfarenheter hos både politiker och folk i allmänhet att internationellt samarbete är oerhört viktigt. Och det är ju så förstås mycket större frågor än covid, inte minst klimatfrågan då, att man kan ta steg framåt där. Men man orkar liksom inte med den frågan ibland när det är så mycket annat som händer, men man får inte glömma det och se på möjligheten av nationellt, ja, internationellt samarbete som är nödvändigt för många frågor. Ja, vi har fått en fråga här som liksom tar det från det nationella till det regionala. Och det sammanhänger väl då med kanske regionala skillnader i näringslivsstruktur och liknande. Finns det regionala skillnader i den ekonomiska utvecklingen i Sverige? Och det handlar väl förmodligen också om hur pass riskutsatt man är om vi hamnar i en längre djup internationell lågkonjunktur. Vet vi det, tänkte jag säga. Ylva, ni har ju regionaliserad data, även om den kanske inte är stratifierad. Men ser man några påtagliga skillnader? Är det något du har reflekterat över? Vi tittade ju på, jag tittade på Västsverige. Det såg inte så annorlunda ut. Jag kommer ihåg att under finanskrisen så tror jag att Västsverige blev drabbade lite hårdare än i övriga länder. Det är klart att det påverkar vilken industri eller branschstruktur man har. Stockholm med mycket besöksnäring drabbades utav pandemin på ett annat sätt, kanske än andra regioner. Så det är klart att det finns skillnader, men vi använder oss inte av den där statistiken och tittar, vi tycker inte den är fullt så tillförlitlig. Vi gör inte regionala prognoser. Lena, Olof, för någon av er som har något? Ja, jag kan komma in. Vi hade ett intressant seminarium igår tillsammans med Tillväxtverket där vi bjöd in Susanne Spektor som är regional chefanalytiker på Nordea. Så nu fick de lite reklam här i den här sändningen också. Jag har själv varit där och gjort sådana här prognoser tidigare, men det var många år sedan nu. Så att där finns det som man kan fördjupa sig, även det seminariet finns inspelat. Men lite kort bara där, så det är inte så enkelt att göra de här regionala prognoserna, men man använder den bruttoregional statistik som finns och mycket arbetsmarknadsdata på regional nivå. Och då såg man ju tydligt och har sett här i hur utvecklingen ser ut att en region som har klarat sig väldigt väl här, det är ju ändå när vi tittar på nyindustrialiseringen och norra delarna av Sverige, och där vi också har, även om energipriserna har stigit lite grann även där, så har vi en helt annan situation. Vi pratade mycket om elprisområdena som vi har i Sverige och hur det påverkar också. Och där kommer det in, som Ylva inne på, att näringslivsstrukturen påverkar ju väldigt mycket hur det ser ut. Och är man, om jag minns rätt här, så var det väl Småland som delar av Småland då, där man är väldigt exportberoende. Och sen vilket ligger i elprisområde med höga elpriser, så har man påverkats rätt ordentligt och blir efterfrågan svag från omvärlden, och man är väldigt exportintensiv i sin region, så påverkar ju det är man ju uppe i norra delarna också förvisso. Så det är ju regionala skillnader och lite olika förutsättningar naturligtvis.
Så det kan man fördjupa sig i där om man vill. Jag tyckte det var jättebra svar. Jag har inget egentligen att tillägga utöver vad ni svarar. Jag håller med. Jag tittar på nästa fråga då, Fredrik Ekblad. De hinner med den som tyckte var spännande. Så du får gärna gå vidare. Ja, du tänker den frågan som gäller huruvida vi hamnar i en lite kortare lågkonjunktur kontra en depressionsliknande tillstånd då, som under mellankrigstiden. Det var den frågan du tänkte på, Olof. Ja, precis. Det är en väldigt bra fråga. Ja, den är ju intressant, även om kontexten är väldigt annorlunda. Ja, så ni får gärna svara på den. Jag kan börja spekulera. Jag läste den lite och tänkte under tiden när ni pratade om andra saker här också. Som jag håller med om, det här med regionala perspektivet. Ja, men det är ju, vet vi det, liksom, att i korthet, liksom, att blir det en lågkonjunktur så blir det en kort, eller som det har varit på senare tid kanske, när det vänder upp igen. Eller kan det bli jättelångt som på 30-talet och sådär. Det korta svaret är nog att det går inte att veta säkert. Det är klart att vi har en statsskuld som är under kontroll och vi har inte skenande budgetunderskott och så i Sverige. Så mycket ser bra ut och vi har ett hyfsat stabilt finansiellt system som det verkar. Men saker kan hända som vi inte kan förutse. Det går aldrig att liksom någon slags garantier att vi har ett... Även om vi skulle veta i princip på, låt oss säga, ekonomisk politisk perspektiv hur man ska göra och företagen är kloka och sådär. Så det finns så många aktörer i ett samhälle, som många saker som kan hända, så det går aldrig att göra den typen av särskilt säkra förutsägelser i det avseendet, skulle jag säga. Jag kan säga en sak där. Jag bara tänkte att det beror ganska så mycket på vilken typ av chock det är som träffar. Under finanskrisen så var det då obalanser, det var mycket skulder som hade byggts upp, som man tänkte klarades under lång tid, och sen så var det någonting som gjorde att oj, man såg det här. Så för att då ta sig ur den problematiken så var man tvungen att spara, och sen så gick staten in och tog det och behövde rädda ganska många banker, och i andra länder så var det väldigt jobbigt och då måste även staten spara. Så det gjorde också då att det tog långt. Så man får ju fundera på vad det är för chock som jag ska släppa in Lena här. Ja, nej, ni har sagt så bra saker, men jag tänker en sak som jag tycker vi ska påminna oss om, för media ger oss en nyhet, det är bara sånt som är negativt, eller hur? Mm. Och det är så, det blir mest klick, och det har kanske alltid varit så, men annars är det liksom ingen nyhet. Men då är det ju så att vi har ju låg global arbetslöshet, vi har väl aldrig sett en så låg arbetslöshet, och det är ju någonting som ändå är en styrka och väldigt positivt. Och även, det är klart vi inte vill hamna i kriser, men kriser gör ju att vi får ett medvetande och kanske också kan då få en strukturomvandling som vi nu behöver i vårt både konsumtionsbeteende. Vi ska ställa om, det vet vi, när det gäller energi. Det är inte roligt när det händer på det sättet som det sker nu, och inte minst hushåll som drabbas eller påverkas från alla håll och kanter egentligen med kostnader som stiger iväg. Men jag tror inte man bara ska se det här negativt, utan att det finns rätt mycket krafter, och inte minst i Sverige är ju vi och har varit väldigt duktiga på omställning, och det är ju där vi befinner oss nu. Så jag är nog inte lika, det är ingen som har varit kanske så dyster, men jag tror att vi hanterar det här, och jag tror inte vi hamnar i ett riktigt dåligt scenario. Men det är klart att det är osäkert och ingen vet. Det håller jag fullständigt med om. Jag tror vi ska börja se... Lite lågkonjunktur kan vi nog klara av. Ja, det tror jag faktiskt. Och det kanske är nyttigt för oss. Och så får vi hantera, som också har sagts med, vi har ju faktiskt det system som ska fånga upp detta. Så vi ska vara mer oroliga för att det skickas ut för mycket pengar i systemen återigen. För det har det kanske bitvis gjorts. Och vi behöver inte vara rädda för lågkonjunktur. Liksom. Det kommer att komma många lågkonjunkturer, och det är inte farligt i sig. Men det är klart att det är väl bra. Man ska inte tänka att nu kanske det blir dåligt i 10 år. Det var absolut inte den meningen jag hade. Utan mer principiellt. Att vi behöver inte tro att nu kan vi hantera världen och vet vad som kommer att hända. Och så. Det kommer att bli överraskande många gånger. Både positivt och negativt. Jag brukar säga så här, jag får frågan. Hur kommer vi märka av att det är lågkonjunktur? Och de flesta kommer nog inte märka det. Den här gången är det dock så att vi blir fattigare allihopa. Jag måste tyvärr avvika här nu och säga tack så mycket. Ni tack kanske hinner prata lite till, men tyvärr måste jag avvika. Ja, jag tror vi bryter det här i alla fall. Tiden rinner ifrån. Och det var ju ändå något positiva ordalag någorlunda här på slutet. Så det kanske vi kanske ska sluta där med. Gå lite gott mod härifrån.
i alla fall. Så jag tackar er så hemskt mycket för er medverkan. Superintressant. Så har vi blivit lite klokare än vad vi var när vi vaknade i morse, vi som lyssnade också. Tack så hemskt mycket. Stort tack. Tack. Tack alla.